Äntligen måndag och vår resa mot månen fortsätter. Idag ska vi snacka flöden och du tittar på Börslunch. Det är den 15 juni, det ska bli fred. Donald Trump har fyllt 80 år och Sverige ångar på mot guld i fotbolls-VM efter en övertygande seger under natten. Säger folk i alla fall, jag såg inte matchen själv. Toppuppställning här i studion, Carl Olfe från Holdings och Johanna Englund, Morningstar. Börsen var upp 2% i morse, nu är den upp 1,14 ungefär. Tankar om glädjerallyt så här långt? Ja, alltså egentligen om man tänker på hur tongångarna var där i början, att hur problematiskt det här stoppet i Hormuzsundet skulle vara, så kanske man hade kunnat tänka sig att ett fredsavtal eller någon typ av överenskommelse skulle ge en större glädjeskutt på börsen. Men jag tror att folk är oroliga över att vad kommer att hända. Det skulle inte förvåna mig i alla fall om vi har andra nyheter om några dagar där de inte alls är överens längre. Nej, mycket möjligt. Samtidigt skulle ju världen ha gått åt pipan väldigt snabbt om Hormuzsundet stängde. Så vi har ju hankat oss fram några månader. Någon reflektion där? Ja, nej, men jag är imponerad. Det är många som sa att världen skulle gå under om bara några dagar i början där. Men det har ju verkat funkat skapligt i alla fall. Så ja, vi får se. Det brukar inte göra det, världen. Oljepriset är nere runt $80, 83 för Brent ungefär. Jag antar att det är lite tidigt att titta på energifonder just idag på de här nyheterna, men någon flödesreflektion där? Ja, men det var faktiskt det första jag gjorde när jag gick upp i morse ändå. Även fast jag vet om att vi inte har så pass dagsfärska siffror, så tänkte jag ändå, okej, men hur har vi sett flödessiffrorna då i Europa i energifonder de senaste månaderna? Och sen vi hade den där riktiga uppstudsen där det verkligen forsade in pengar i oljefonder eller energifonder då i mars, så har det varit utflöden de efter 2 följande månaderna. Så det var en positionering där i mars i liksom piken av krigen, i alla fall i början av kriget. Oljepriset har ju också haft lägre och lägre toppar vid varje bakslag i de här eviga 40 utlovade fredsavtalspunkterna. Får se om det blir ett 41 eller om det här är det sista. SpaceX måste vi prata om, ni är ju flödesfantomer båda två, verkar fortsätta upp när USA öppnar idag. Någon reflektion kring den noteringen? Ja, men det verkar spilt över lite på våra marknader också, med lite fler space-inriktade ETFer till exempel, och att den typen av investeringar skulle kunna få ett lyft, och det kan ju få lite flöden i enskilda bolag. Vi har inte jättemycket rymdrelaterat i Norden, men några bolag i alla fall som verkar fått lite inflöde av den här typen. Har du någon spaning? Rymdspaning? Jag tycker det är spännande och kommer absolut hålla koll på vilka fonder som kommer att dels rapportera in ett ägande i SpaceX. Då pratar vi aktivt förvaltade fonder. Men såklart är det intressant vilka indexfonder som kommer att påverkas av det här och hur det kommer se ut, införandet av det här bolaget och hur förändringen av de här portföljerna kommer att bli. I fredagens börslunch så gästerna ursäktade den lilla free floaten, alltså den lilla mängden tillgängliga aktier med hänvisning till att noteringen var så stor. Det är ett enormt bolag. Många anklagar istället det här tillvägagångssättet för att vara lite manipulativt, att få aktier i en större squeeze uppåt. Dina tankar? Men jag kan väl hålla med en viss del i den kritiken, att har man väldigt låg float så kanske inte blir en rättvisande värdering på bolaget, eller att det blir rättvisande handel i bolaget. Men jag köper såklart att det kanske hade svårt att genomföra på något annat sätt. Så att, svår diskussion helt klart. Svår diskussion. Min känsla är att investmentbankirerna har lärt sig att det här kan vara ett verktyg. Jag tänker EQT, Storskogen, det finns liksom Volvo Cars kanske också. Svenska bolag sätts också på börsen ibland med få eller liten float. Ett annat tema vi nämnt tillsammans här i studion är PPM-förändringar som en möjlig grej att hålla koll på. Varför är det viktigt för börsspanare också på individuella bolag? Ja, men det är en väldigt stor omgörning och det handlar om mycket pengar i premiepensionens fondtorg då, där vi nu har en upphandlingsprocess som pågår och som kommer pågå under några år här framöver, där fonder helt enkelt antingen blir kvar på torget eller kickas ut. Och då måste man ju göra av sig med de här innehaven för att frigöra det kapitalet till de som blir upphandlade. Med all sannolikhet så minskar alltså fondförmögenheten när man åker ut, och vi har ett par sådana exempel på bild, Carl. Den första är Spilta.
Ja, men precis. Så de var väl en av de stora förlorarna här i PPM-beskedet och man förvaltar ungefär 4 miljarder och 2 av dem kommer från PPM. Så där kommer man nog behöva stöpa om portföljen ganska ordentligt och då är det intressant att hålla koll på de namnen där de äger mycket, både sett till värde såklart, men också som andel av bolaget. Så här i topplistan i respektive kategori. Så att, intressant att hålla koll på de här innehaven och se om det är så att något av de här får lite säljtryck på grund av det här. Noterar att Bergman och Beving verkar finnas i båda spalterna. Innebär det att det är en extra i sammanhanget? Ja, men precis, lite större bolag, så att det kan ju vara tacksamt att sälja där och det behöver ju såklart inte betyda att aktien pressas av det, men i ett mindre bolag med kanske lite sämre likviditet så skulle det kunna bli så att det får lite kurspress. Men man vet ju inte, det går kanske att blocka ut sådana här poster också och då kanske inte spelar så stor roll. Vi har en liknande bild från Carnegies småbolagsfond. Innan du tar till orda där, Carl, har du några tematiska reflektioner kring den här utflyttningen av just den här fonden? Ja, men jag måste väl ändå säga att det var det resultatet i den här upphandlingen av småbolagsfonder som jag reagerade på. Jag tror att många också sparare reagerade på, för det här är den fonden det var den enda som har 5 stjärnor, så den har presterat otroligt bra historiskt. När man kollar på flöden så är det också ett väldigt stort intresse för den här fonden från sparare som fortsätter att nettoköpa den här småbolagsfonden. Och då tycker jag att det blir lite spännande reflektion kring hur den här prispressen då inom upphandlingen kanske påverkar fonder som uppenbart är bra och levererar avkastning. Vad är viktigast, avgiften eller avkastningen? Det tycker jag är en ganska stor fråga som man kan tänka på när man pratar om fonder. Att avgiften är absolut jätteviktig och den tenderar att vara, eller kan vara avgörande. Men samtidigt så är det ju avkastningen som man som sparare är ute efter. Det är ju därför man investerar i en produkt och jag kan verkligen tänka mig att en hel del blir besvikna av att den här fonden försvinner. För man har varit väldigt nöjd med den och den har levererat bra avkastning. Antar att man resonerar så att vi vet inget om avkastningen, men vi kan veta avgiften och då kan vi göra den. Det är ju just det som är poängen, att det går inte att säga någonting om hur den här fonden kommer att prestera framöver. Och med det sagt så är det också en problematik när man pratar om likviditet i småbolagsfonder och hur mycket kapital kan man faktiskt förvalta utan att man tvingas egentligen köpa stora bolag istället för småbolag. Och där kommer ju också premiepensionen in i den här problematiken med att hur mycket kapital vill man egentligen ha inom en plattform där man får väldigt lågt betalt i jämförelse med vad man skulle kunna få utanför den här plattformen. Så jag kan tänka mig, nu spekulerar jag, men jag kan tänka mig att för en sån fond som inte kämpar med fondflöden utan de har nettoflöden in, att det inte är jätteattraktivt för dem att trycka ner sin avgift så pass mycket för att komma in på premiepensionens fondtorg, utan de klarar sig nog ganska bra ändå. Innan vi lämnar PPM-snacket, vi hade en bild på Carnegies innehav. Jag såg att Hoist Finance var ett återkommande inslag här, också 2 spalter. Ja, nej men igen här att man kanske bör kolla lite på de här mindre bolagen och se om det kan vara så att det blir lite rea på de här aktierna för att man behöver sälja aktierna. Men nu tror jag att Carnegies småbolagsfond har lite mindre av sin förmögenhet som kommer från PPM, så att det är nog inte riktigt lika stor risk i det här fallet. Vi går vidare med lite blandade bolagsnyheter. En är att Telia fanns på förlorarlistan idag, backade som mest 4% efter en säljning från Berenberg. Tele2 och AstraZeneca, en del annat defensivt, låg också på eftersölken idag. Det är en stark börs då. Tufft då också för allt som har med olja och energi att göra, men flygbolag lyfter på billigare bränslepriser. Korea, där vi alltid ser störst förändringar. Korea Air var upp 13% medan europeiska Lufthansa steg 5,5%. I Finland vill jag peka ut Kesko som en förlorare. De köper svenska Dahl, en stor grossist inom byggmaterial och framförallt VVS-relaterat. Jätteaffär med en prislapp på över 20 miljarder kronor med en börsnoterad fransk säljare. Så är Salix upp, Volati och knoppningen värt att hålla koll på, medan Intrum handlas ner rejält. Här är det lite svår matematik. Teckningsrätterna handlas idag och då verkar de vräkas ut. Jag funderar lite på, kan man reflektera över vilka som får äga teckningsrätter bland de institutionella ägarna, om det kan skapa ett extra stort säljtryck? Några tankar där?
Ja, men det finns ju lite sådana saker som är intressant att kolla på generellt. Att placeringsinriktningar eller vad man har för mandat så att säga kan påverka placeringen. Vi hade ju en annan avknoppning, Octave här från Hexagon, som spekulerades mycket i att svenska fonder och förvaltare behöver sälja för att man inte har rätt att äga depåbeviset. Och det kan nog absolut finnas den typen av problematik i vissa fall. Mm. En annan, lite av ett mysterium, men mycket press alltså på Intrum. Jag antar att när man säljer teckningsrätter på bred front så sjunker även priset på stamaktien eftersom man kan köpa den billigare via teckningsrätterna. Men jag har inte gjort matematiken exakt. Truecaller har beslutat att återköpa aktier igen. Det här är ett populärt tema som vi ska prata om. Den aktien är upp mycket. Jag tolkar det som att det är ett pausat återköpsprogram. Känns som att var och vartannat bolag håller på med återköp just nu. Ja, det har blivit väldigt populärt. Ett sånt tema som har varit jättepopulärt i USA i många, många år. Men nu de senaste åren så har det verkligen fått genomslag här i Norden också. Vi har en bild på några av de större återköpsprogrammen som vi har på svenska börser. Vi ska titta närmare på några av dem. Men någon reflektion här? Jag saknar Autoliv på den här topplistan. Ja, jag tog bara helsvenska bolag, så Autoliv fick inte vara med här. Men vissa återköpsprogram är ju mer av non-event, så att det köps tillbaka lite aktier och så är det inte så mycket med det. Men i vissa fall så är det faktiskt väldigt, väldigt stora program, både sett till andelen av kapitalet men också sett till den free float som finns. Så att om vi kollar på Evolution till exempel så är det nästan en tredjedel av de aktierna som går att handla som skulle kunna täckas av ett återköpsprogram, och då har det ju såklart potentialen att bli kurspåverkande. Så jag tycker den här topplistan är intressant att hålla koll på, för att återköpsprogrammet skulle kunna vara en påverkande kraft i kursen närmaste tiden. Helt klart. Och eftersom den är intressant så ska vi återkomma till den sist i programmet. Vi vill ha en liten cliffhanger på slutet. Innan vi kastar oss över Johannas flödesgrafer. Google har varit en återköpare i alla år. Nu kör man en emission istället och liksom vänder trenden. Det blir fler aktier istället för färre. Kort reflektion där. Man kanske är glad att man återköpte medan man kunde, så att man har chans att späda ut ägarna i den här emissionen. Då. Men det är alltid en fråga. Behöver man ta in kapital och ha ett rimligt sätt att sätta dem i spel, så är det väl inget konstigt med att göra en emission. Vi ska gå vidare men stanna kvar i teknikens värld. Vi har några fondflödesgrafer där den första handlar om just teknikfonder. Kan tyckas nischat, men är inte Sveriges största fond en teknikfond eller en av de största? Jo, absolut. Jag tycker det är lite talande för svenskarnas riskvilja. Vi brukar prata om att vi är ett fondsparande folk och vi har en stor andel i aktiefonder. Men inte bara det. Vi har också en ganska hög riskexponering mot just teknik som ändå är ett smalt område, om än många stora bolag är teknikrelaterade these days. Men ja, jag tycker att det var spännande att i maj såg vi ett litet skifte när det kom till teknikfonder. För de har drabbats av 8 månader i rad med nettoutflöden som sen vände till positivt. Och med tanke då på att just Sveriges största fond är en teknikfond, så brukar jag tänka att det kan spela in lite olika faktorer i just den här teknikfondsflödet. Kan vara en del riskminimering, att man vill skära ner på sin aktieexponering och säljer av i portföljen brett, och då drabbas också såklart teknikfondskategorin. Eller så försöker man att tajma hur den här sektorn exponeras. Och just i maj var det tillbaka till teknik, och USA blir det då. Och tillbaka till risk-on kan man säga, och så lite SpaceX-känsla och lite AI-hås, vilket jag antar påverkar teknikfondsköparna också. Det tror jag definitivt. Och det var en hel del rapporter där också under maj som jag tror kan spela in i det här flödet, att man känner att men det kanske finns lite substans i de här bolagen ändå, att man vill tillbaka till just teknik. Innebär det att man vill tillbaka till USA också och överger det vi alltid pratade om i början av året, att nu ska vi in i Sverige och Europa och ut ur USA? Men det blir alltid kortvarat. Vi ser ju ser vi Europafonder. Ja. Jag antar att en Sverigefondsbild skulle visa på samma dystra slutskede.
Ja, men Sverigefonder gör inte det Nej, faktiskt, ja. så det är ju lite spännande. Just Europafonder hade alltså 16 månader i rad med nettoinflöden och det var stora inflöden i relation till hur den här kategorin har sett flöden historiskt. Så det var en väldigt tydlig trend med att man ville in i Europa som sen vände till utflöden i maj. Också då talande kan vara helt enkelt att man känner att man redan exponerat sig. Det var mycket fokus i Europa där i början på året. Man väljer att flytta om lite till teknikfonder. Men som sagt, Sverigefonder fortsatte. Det vände efter 2 månader med utflöden till inflöden då i maj. Och på totalen hittills i år så är det fortfarande så att Sverigefonder har haft absolut mest pengar in i sin kategori medan teknikfonder faktiskt ligger i botten. Så trots ett skifte då, så har det varit tufft för teknikfonder som helhet i år medan Sverigefonder har gått bättre. En avslutande reflektion innan vi går vidare kan ju vara att Europa blev mindre attraktivt på grund av Hormuz eftersom vi drabbas hårdare av högre energikriser. Kanske är det läge nu att komma tillbaka till Europa. Jag vill flika in ett bolag innan vi tittar på vår sista fondflödesbild och det är Evolution som du nämnde som ju gjort återköp förut, drabbats av en kurssvacka får vi säga och sen kommer tillbaka och jag antar att det senaste liksom spiken uppåt innan klustret till höger är nyheten om stora återköp som man gått och väntat och funderat lite kring. Ja, men precis. Och det som är intressant här nu är att liksom den här takten som man köper aktier, det är nästan 100 miljoner om dagen. Det är en tredjedel, eller i alla fall upp mot en tredjedel av omsättningen på Nasdaq som utgörs av återköpsprogrammet. Så att, det har potential att bli kurspåverkande och stötta kursen här och intressant att hålla koll på. Givetvis så kommer det påverkas av hur snabbt man väljer att köpa tillbaka de här aktierna. Finns det någon nackdel? Finns det utdelningsfonder som tröttnar på ett bolag som Evo? Ja, men precis. Vi har ju sett dynamiken i Evolutions ägarlista ändrats ett par gånger under de senaste åren. Det var först populerat av tillväxtinvesterare och sen så blev det mer av ett värde- eller utdelningscase. Och nu när man drog in utdelningen så då var det ju flera sådana här fonder som är income-orienterade eller utdelningsfokuserade som helt enkelt tvingades sälja aktien för att man inte längre hade någon utdelning. Men jag skulle nog säga att flödesmässigt så trumfar väl återköpsprogrammet givet den storleken till det positiva hållet så att säga. Men ändå intressant att hålla koll på. Det finns nog fortfarande en del utdelningsfonder i ägarlistan som skulle kunna sälja i närtid på grund av att man inte längre har någon utdelning att dela ut. En som inte har gillat utdelning förut är Balders Erik Selin. Jag tänkte vi kan ge oss in på lite små bolag. Norion är ett lite mindre bolag som varit en väldigt flitig återköpare som vi pratat om förut också. Nu delas man ut och man får lite, vi nämnde Octav och Hexagon tidigare. Det här är väl också en klassiker att när du får ett bolag utdelat så skapar det ett säljtryck tillfälligt. Ja men precis, att Balder då delade ut sina aktier och där blir det då massa fastighetsfonder till exempel och indexfonder som får Norion-aktier i knät och tvingas sälja dem för att man helt enkelt inte får äga dem. Men också många andra investerare och privatpersoner som har köpt ett fastighetsbolag och kanske inte vill äga en bank. Så det är intressant, men man stöttade ju upp det här då genom att dra igång ett återköpsprogram. Så att aktien var nere och vände under 50 kronor, men nu har den ju studsat upp mot 60 igen. Förmodligen en hel del på grund av att man har ett återköpsprogram som köper väldigt aktivt. Och även här så kan det vara uppåt liksom en tredjedel av omsättningen som utgörs av återköpsprogrammet varje dag. Så att, ja, intressant att hålla koll på. Aktien gick väldigt starkt under förra året när man körde 2 stycken återköpsprogram. Du gjorde den. Jag har ett lite mindre bolag kvar alldeles strax, men din sista bild handlar om småbolagsfonder och det har ju varit ett evigt sorgebarn får vi säga. Trenden är inte riktigt bruten än va? Ett evigt tjatande från vår sida, från mig, om småbolagsfondernas utflöden. Ja. Det här är då 10:e månaden i rad med nettoutflöden från småbolagsfonder. Men även då om det var 10 månader i rad så förra sommaren när vi såg en liten stapel där med inflöden så var det väldigt blygsamt ändå. Så det var tufft för småbolagsfonder. Det får ju mig att kolla då på vilka småbolagsfonder köper man.
vi har redan pratat om Carnegie småbolagsfond. Och sen så ligger Nordeas institutionella småbolagsfond med inflöden. Kan man ju spekulera. Är det så att institutionella investerare ser något som andra inte ser och väljer att köpa in småbolagen och väntar sig en vändning? Men är det institutionerna man ska ta rygg på nu för tiden? Eller hur? Det här var vinnarna i den här moderna börsdynamiken. Väldigt spännande. 2 undantag från en fortsatt tuff dynamik. En reflektion på liksom bredare småbolags... Ja, men det har ju lugnat ner sig helt klart och det ser ju tydligt att småbolagsfonderna är inte lika pressade som de var i början av året. Där var det ju väldigt stora utflöden och det var ju liksom, det färgade nog mycket av förvaltarnas vardag, de här utflödena. Nu är det ju ändå på beskedliga nivåer som jag tror att man klarar av genom att avyttra innehav eller täcka med kassa. Så att det är inte riktigt lika blodigt som det var i början av året. Och vi börjar ju faktiskt också se lite positiv avkastning också på sina håll. Det finns ju lite avkastning inom vissa av fonderna och det brukar ju också locka tillbaka sparare. Positiv avkastning ger inflöden, ger köp av egna aktier och så vidare. Vi hoppas att trenden är bruten. Vi hoppas också att trenden är bruten för stackars Karnov, AI Mosad aktie som kämpar på med återköp och det går sådär va? Ja, nej men precis. Den har ju drabbats av den här AI-frossan och en aktör som har sålt aktier i den här nedgången är då Robur som ägde ganska mycket av det här bolaget tidigare och nu har man nästan sålt ut hela sitt innehav, vilket gör att det säljtrycket kommer att upphöra och man kör då fortsatt ett väldigt stort återköpsprogram. Så att här skulle ju då flödet kunna flippa till det positiva framgent, där återköpsprogrammet kanske stöttar upp kursen lite. Så intressant case det här också att hålla koll på ur ett flödesperspektiv. En säljare ute men köparen bolaget själv. Ja, och de har krut kvar i återköpsprogrammet så att säga. Så att det skulle kunna vara så att det ger ett lyft i kursen. Vårt krut är tyvärr slut, eller programtiden är i alla fall slut. Men Carl och Johanna, väldigt roligt att ha er här. Väldigt roligt med en ny vecka Börslunch. I år tänkte vi köra hela sommaren faktiskt. Med fortsättning, eller med början imorgon, tisdag 11.45. Precis som vanligt. Vi ses då. Tack och hej. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.